Nu ska vi gå upp med en liten hutt. Ja, en liten hutt ska det bli här alltså. Ja, en liten hutt. Nu ska vi se. Ska vi gå upp med en liten hutt. Här har vi. Oj. Ja, här vi har en liten hutt. Country lane. En liten hutt. Ja. Det smakar gott här. En liten hutt. Åh, en så munhålig upplevelse. En liten hutt.